Nummer två, lösa kornsystemet. Det finns olika sätt att lösa ett kornsystem. En av dem är substitution och en av dem är additionsmetoden då. Substitutionsmetoden och additionsmetoden. Eller grafisk metod också. Substitution kan man använda direkt när de har redan löst ut y, som den här. Så om jag ska använda tvåan då, så är det 4x, är därmed 3y, är lika med 11. Det här är min första ekvation och det här är min andra. Så enligt den första ekvationen så har vi y som är lika med 2x minus 1. Så har jag 4x, är därmed 3, multiplicerar med 2x minus 1, är lika med 11. Och sen förenklar jag den genom att multiplicera med, eller ja, expanderar jag den genom att multiplicera med 3. Och 2x så får jag 6x och sen 3 multiplicerar negativ 1 är negativ 3, lika med 11. Adderar jag båda led med 3, så den här blir 0, så har jag 10x är lika med 5, 14. Dividerar vi båda med 10, så har jag x är lika med 14 tiondelar. Kan ni skriva 1,4 eller 7 femtedelar? Ni kan också skriva. Så skriver jag här nu då, har jag x är lika med 1,4. Och det är y som vi ska leta efter nu. Hur ritar jag y? Jag kan använda ettan och det där som vi har sett. Så y är lika med 2x minus 1. 2 multiplicerar vi 1,4 minus 1, så har jag 2,8 minus 1, så har jag 1,8 med min y. Jag tror det gick så fort där. Så har jag 1,8 här. Ska vi titta på den andra b då? Här ser ni att det här redan positiv och negativ. Så vad jag kan göra är multiplicera in 3, multiplicera alla termer med 3. Så det ser ut så här nu. 6x är därmed 3y är lika med 27. Så har vi 5x minus 3y är lika med 28. Varför är det 3? Varför just precis 3? Därför jag har 3 redan här nära här, som ni ser där. Och jag har 1 här. Och de här, jag vill göra y till 0. Så för att göra dem 0, jag måste ha likadant, positiv 3 och negativ 3. Nu är det 0. Om jag adderar den här nu då, så har jag 11x är lika med 55. Dividerar jag båda led med 11, så har jag x, den här blir 1, så har jag x är lika med 5. Så här är mitt svar nu. X är lika med 5. För att lösa y så kan jag använda ettan. Det går bra också att använda tvåan, men det är enklare med ettan. Y är redan ett y redan. Om jag använder tvåan så har jag negativ 3 att ta hand också. Men här är det lättare att använda ettan. Så har jag 2 multiplicerar med 5 plus y är lika med 9. Subtraherar jag båda led med 10. Minus 10 där, minus 10 där. Den här blir 0. Så y är lika med negativ 1. Så y är lika med negativ 1.